Lur på vad de tänker om oss. Vem då? Fulna. Fuler kan inte tänka. Men de flyr ju till värmen varje vinter. Det är ju smart. Samma sted vart år. Det är smart att ha till syden om vintern. Instinkt, Jorun. Det är bara människor som kan tänka. Kul att vara ful. Bara krusa runt och se på oss människor ovanifrån. Vet du egentligen hur stort världsrum är? Uendelig. Det är uendelig, Jorun. Det är ingen som vet hur stort det är. Tänk på allt det vi människor aldrig vill förstå. Snacka om bara köpa en sån diskett med allt du trenger att veta och så kopplar du den bara till hjärnan. Och så vet du dubbelt så mycket som förr. Tror du på det? Ja, hjärnan är ju akkurat som en datamaskin. Fuglar och datamaskiner kan inte tänka. Det är bara människor som vet att det finns. Ikke sant? Tänk så kul. Bara en sån chip. Rätt in i pannan eller något sånt. Vi ska ta med oss stearinljus. Ja. Vem är du? Ja, på. Går bandet? Okej, ett, två, ett, två. Ja, Sofie. Hjärtligt välkommen till Aten. Ser du templet där nere? Där låg förut marknadsplatsen. Akropolis. Du vet att Aten inte bara är Europas vagga. Det är också filosofins vagga. Här där jag står nu, Sofie. Kanske Sokrates stod med sin unge elev Platon. Det var tänk dig Platon. Var kom världen fram, spurte Platon? Eller... Tänk dig själv, Sofie. Tänk dig, för 2400 år sedan kanske de stod här bägge två och diskuterade. Var kommer världen ifrån? Sofie, följ med på en resa. En resa i tiden. Aten 399 före Kristus. Rättegången mot Sokrates. Här kommer han civil, Sokrates. Och här har vi åklagarna. Nikon, Meletos, Anitos. Ja, här är en massa människor på väg in till rätten där Meletos strax ska läsa upp anklagelsen. Vi går in. Och Andres satt ner. Nu ska Sokrates försvara sig. Oti menimis och Andres satt ner. Han irriterar en massa människor här i Aten. För i flera år så har Sokrates gått runt och ställt kritiska frågor till hög och låg. Och han fått en hel rad, en räcker med discipliner. Och nu är det några då som tycker att det har gått för långt. Sofia, Platon! Platon, där borta! Platon kommer att betyda mycket för filosofins historia. Alltså, han är inte särskilt rädd av sig. Vilken man! Umendi Madia och Andres Athenei. Ge kaljepi menus, ge logos akuseste. Rimansite, ge onomas. Vad är det? Ja, förlåt. Visst, Sofie. Jo, Sokrates har gått runt och pratat. För han vill få folk att tänka själva.
om de kan lockas att tänka igenom konsekvenserna av sina egna påståenden, så tvingas de att genomskåra sig själva. Alltså, han är så smart, han är så modig, Sofie!